Nu ska jag prata om avrundning och värdesiffror. Avrundning är någonting som man lär sig tidigt, men vi ska vidareutveckla avrundningen till att också inkludera värdesiffror. Vi ska först ta ett exempel på vanlig avrundning. Vi ska avrunda talet 3,684 till en decimal. Då har vi ju talet 3,684. Och vi vill avrunda till en decimal. Det betyder att det är sexan som vi vill avrunda till. Då kallas sexan för en avrundningssiffra. Om siffran efter avrundningssiffran är mellan 0 och 4 så avrundar vi neråt. Precis som vanligt. Den är 0, 1, 2, 3 eller 4. Så avrundar vi neråt. Om den däremot är 5, 6, 7, 8 eller 9 så avrundar vi uppåt. Det här är inga nyheter. Det här är precis som ni brukar göra. I det här fallet så skulle det alltså innebära att 6 är vår avrundningssiffra. Siffran efter är 8. Alltså ska vi avrunda uppåt och få 3,7. Precis. Inget nytt. Det som är nytt är att vi nu ska avgöra hur mycket ska vi avrunda. Det är där värdesiffror kommer in. Det avgörs av hur många värdesiffror har vi. En värdesiffra är antingen siffrorna 1-9, kan också vara 0 i vissa fall. Och det räknar vi helt enkelt. Hur många sådana har vi i tal? Då har vi siffrorna 1-9. Där är alltid värdesiffror. Noll är en värdesiffra inuti ett tal. I slutet av ett decimaltal. Och ibland i slutet av ett heltal. Oj. Det här ibland låter ju lite konstigt. Men det har att göra med tänker talet 2000. Talet 2000 har ju 4 siffror. Men beroende på situation så kan det bara vara tvåan som faktiskt bär något värde. Eller kanske alla 4. Så här tänker man då. Att om vi säger att det kom 2000 personer och tittade på matchen. Så har vi oftast inte räknat att det var exakt 2000 personer. Utan det kanske var 1800 eller 1950. Vi har avrundat det till en enkel och smidig siffra. Då är det bara tvåan som är en värdesiffra. För resten är avrundat. Men om vi däremot säger att jag har 2000 kronor på banken. Då menar vi oftast exakt 2000 kronor. Och då är alla 4 värdesiffror. Så ju fler värdesiffror vi har i ett tal, desto noggrannare är det. Och
det har ju att göra med när det är noga och inte. Om vi tar ett exempel. Talet 23. Då ser vi att både 2 och 3 är alltid värdesiffror. Så vi har 2 stycken värdesiffror. Vi tar talet 340,2. Så har vi 1, 2, 3, 4 siffror totalt. Så var det här med nollan då? Ja, men nollan är en värdesiffra inuti ett tal. Och nollan står ju mitt i där. Så då har vi 4 stycken här. Har vi talet 0,05. Ja, då har vi en femma. Den är klar. Men hur var det med nollorna? Jo, bara i slutet av ett decimaltal. Inte i början. Så vi har bara en värdesiffra i det här talet. Och varför är det här relevant att veta då? Jo, ett svar på tal får aldrig ha fler värdesiffror. Än den term eller faktor eller liknande som har minst antal värdesiffror. Eftersom antalet värdesiffror anger hur noga det är, så kan vi inte göra ett tal mer noga än vad det var från början. Och därför så får ett svar aldrig fler värdesiffror än vad vi har från början. Men om vi tittar på ett sånt exempel. Vi tar 35 delat på 2,67. Om vi slår det på miniräknaren så får vi 13,10861. Och så fortsätter det med decimaler därefter. Nu vill vi svara korrekt. Då måste vi kolla hur många värdesiffror har våra ingående täljare och nämnare. 35 har 2 stycken. 2,67 har 3 stycken. 35 har minst antal, det är bara 2. Då kan svaret bara ha 2. Och då kommer vi få avrunda till att 35 genom 2,67 är ungefär lika med 13. Men nog än så kan vi inte vara med den här värdesiffran. Det här är nu till för att ni ska kunna avrunda korrekt på prov och liknande. Men det ni ska komma ihåg är att försök att avrunda så sent som möjligt i er uppgift. Har ni flera uträkningar efter varandra, avrunda så lite som möjligt förrän ni kommer till den sista uträkningen. Där kollar ni på värdesiffrorna. För annars är det lätt att få ett avrundningsfel som följer med hela vägen och som gör att hela uppgiften blir fel. Men i övrigt så ska ni försöka tänka på hur många värdesiffror har jag. Så hur borde svaret se ut?